Thank you.
Det är riktigt infekterat. Det är faktiskt vågat. Vet vi vad kan vara in. På ena sidan står den andra. Annons of Generation. Och det är en organisation medan tobak är skadligt. Det är alldeles skadligt. På andra sidan står de. Den andra snuskommissionen. Som förespråkar vad de kallar för skademinimering av tobaksbruk. Det är inte att man får vara ersättningsserat. Den andra är inte. Thank you.
som professor i nationala det är den enda gränsen som är inte billigare under
komplex blandning av flera olika marknader som interagerar med varandra. Mm. Finansministern talar ju om att alla ska ta ansvar för att man är in. Men det finns ju också en känsla där att man, alltså man får inte intrycket av att alla skickar som nyheter, det är finansministern som tycker om artiklarna som är satt och funnit på leverantörerna. Och bland leverantörerna finns till exempel livsmedelsföretagen och för det första delen av den här diskussionen om vems fel är alltså lite säkert som sagt. Jag tycker vi är alla okunniga till vad som är naturen som vi lever med i Sverige och resten av världen. Utan börjar med pandemin som har förstört vårt klimat och ytterligare av kriget i Ukraina. Det här är inte det som kan påverka som svenska beslutningsmakten.
köpa. Man får pengarna att räcka hela månaden. Och därför sänker och fryser vi priserna i minst 2 månader. För att vi vill just ta ansvar för våra kunder. Hur mycket har ni höjt priserna då inom det här? Ja, först och främst är det ju en omvärld som ser ut som vi gör under de senaste åren. Däremot så vår affärsmodell är ju att alltid hålla de bästa priserna. Men generellt har ju matpriserna stigit med 20%. Så som en marknad ser ut, och vi kan ju säga så här också att det var ett par som har sänkt priset på 300 titlar. Det är ju så att det här är en liten del av det här som tar ut leverantörerna. Några leverantörer som går ner med sina inköpspriser. Men vi tar med studier på det här. Thank you.
näringslivet splittrat ut i modiga Migrationsverket skriver sitt beslut om att det inte finns stöd för att förekomma
förekommer, citat, systematisk tortyr i turkiska fängelser. Rättschefen Carl Bexelius uttalar sig inte om enskilda fall, men säger så här, generella termer. Enbart den omständigheten att man är dramatisk innebär inte att man riskerar tortyr vid ett tortyr. EU-jurister och Turkiet känner en konflikt på menar de att risken är stor om det gäller dömd för samtalade i Turkiet. Och finns risken ska man inte utvisa sig i den belgiska advokaten Jan Fell. If there is any risk that an extradition leads to torture or to inhuman and degrading treatment, then of course the authorities should refuse the extradition. Indiens fängelse dömde oppositionsledare Rahul Gandhi har stängts av från att delta i parlamentet. Kritiker ser det som ytterligare ett steg i en mer auktoritär riktning under premiärminister Narendra Modi. Gandhi dömdes i veckan till 2 års fängelse för ärekränkning och sen har han i ett utspel undrat om alla tjuvar har Modis efternamn. Vädret idag i Götaland och syd, dödligaste Svealand och mycket moln och regn och skurar. Övriga Svealand och Härjedalen och Gävleborgs län berörs av snöfall som är delar av östra Svealand kan vara ymnigt. Övriga Norrland på flera håll en solig och kall dag. Temperatur från 5 till 10 plusgrader i söder till omkring 20 minusgrader i norr och fjälltrakterna. Det är gott på lilla ansiktet.
Okay.